alla har sett bilderna någon gång. Djur som får sätta livet till för den medicinska forskningen. Allt för att hitta nya och effektivare läkemedel för oss människor. Men även här går utvecklingen framåt. Och kanske är det just vid flygeln som forskaren Gunnar Cedersund får inspiration till sin framgångsrika forskning. För Gunnar och hans forskargrupp vid Linköpings universitet har genom att hämta in mänsklig data lyckats ersätta djurförsöken med matematiska modeller. På samma sätt som att man gör försök på djur, så gör man någonting med djuret och ser vad som händer. Så kan man göra exakt samma sak i en dator om man har en matematisk modell. Man kan göra någonting med den här matematiska modellen och se hur den svarar. Och då på samma sätt som ett försöksdjur är tänkt att det ska efterlikna en människa, så har vi en matematisk modell som också efterliknar en människa. Alltså hur säkra är då resultaten? Ganska snart, när det bara blir någorlunda bra på att beskriva hur en människa funkar, så är den lika bra som en mus eller råtta är till exempel. Härifrån och sen bortåt är mina rum. Hur många är ni? Så här har vi Elin. Ja, vi är 10-15 personer ungefär. Här har vi Elin. Arbetet har varit inriktat mot att hitta botemedel mot en insulinresistens som uppstår hos patienter med typ 2-diabetes eller åldersdiabetes som det också kallas. Och metoden, ja, den har gett goda resultat. Av någon anledning så slutar cellerna reagera på det. Det behövs mycket mer insulin. Och det har man inte vetat varför under väldigt lång tid. Det har funnits en massa förslag, men de har pekat åt alla olika håll. Och nu genom att sammanställa en massa sådana data med hjälp av matematiska modeller, så har vi rätt ut vad är det som går fel vid typ 2-diabetes. Forskargruppens modeller ligger nu till grund för att nya läkemedel kan framställas. Och för några månader sedan så fick Gunnar ta emot en utmärkelse för deras arbete. Ja, det är jätteroligt. Och det är kul att det börjar spridas till allmänheten att de här genombrotten börjar hända. Och det här är ett helt nytt pris, nytänkaren som det heter. Det har inte funnits förut. Och lite grann på grund av de här genombrotten så har man insett att oj, det här behöver vi verkligen visa att det finns. Så det är jätteroligt. Metoden med att använda sig av matematiska modeller räddar inte bara djuren. Ur ett ekonomiskt perspektiv blir också biomedicinska forskningen och läkemedelsutvecklingen betydligt billigare. Inom till exempel typ 1-diabetes så har man godkänt användandet av matematiska modeller för certifiering av nya insulinpumpar. Och det gör att ett steg som brukade ta 4-6 år nu tar det ett par månader. Och det brukar kosta 1 miljard. Och nu tar det kostar ett par 100 000. Och det brukar vara tusentals med försöksdjur, tusentals hundar. Och nu inga alls. Den snabba utvecklingen av matematiska modeller är inte heller bara begränsad till diabetesforskningen. Utan kan i framtiden komma användas i många andra områden. Behandlingar som utvecklas idag utvecklas för alla. Men nu genom att utveckla en matematisk modell för varje människa, så kan man titta på i den här modellen för den här människan, vad är bästa behandlingen just nu? Så att alla får en skräddarsydd behandling för just den här personen.